Hej, hallå där och välkomna tillbaka till Låt oss spela Fallout med mig Andreas från Öppet husgruppen. Och vi befinner oss i Rad Scorpion grottan utanför Shady Sands, så vi har lovat att försöka ha ihjäl de här kräken. Vilket jag hoppas vi kommer att lyckas med. Briljant. Goe Ian här. Han är duktig på att ha ihjäl ohyra. 1, 2, 3, 4 stycken. Är det några fler uppe? Man kan utnyttja faktumet att man har siktet inställt så här. Så kan se man alla fiender på det här sättet. Kan man utnyttja till sin fördel. Så man har koll på vad som finns runt omkring en. Okej. Men vi ska avsluta striden här. Ta oss dit upp tror jag. Och härifrån försöka träffa någon av dem. Ja. Miss. Animationerna skiljer sig lite när man missar, så då kan man se. Gå inte in dit. Åh, tur. Vi siktar på den, får vi se hur det går. Så tyvärr så har jag rätt så hög skill på skjutvapen. Ah! Du har lite bråttom där in. Ta det lugnt. Miss, miss. Nu borde det gå bättre när de kommer närmare. Jag hoppas att musiken är allt för hög här nu. Jag höjde den lite mellan gångerna här. Tyckte den kunde vara lite högre faktiskt. Vi behöver ladda om. Så många steg åt sidan vi kan där. Lite vinkel. Man kan faktiskt skjuta sina egna polare i det här. Sina NPC och så vidare i det här spelet. Rätt så bra med experience points. Frågan är om det finns någonting kul att plocka upp här. Upp! Ser ni den? Vilken miss. Här hade vi missat fullkomligt. Det kunde jag ha sprungit rakt in och inte sett. Det här var nice. Kom igen. Skjut då. Ja, ah, bra. Nu är vi färdiga. Ben. Fanns något annat intressant här? Titta noga. Längs med alla väggarna som vanligt. Det verkar vara dåligt med det dock. Vi vill gärna ta så här. Så många sådana här som möjligt. De kan vi sälja. Kan jag en antidote av dem också om jag för mig för in för varje. Nej, där var det stopp. Då får vi ta och utnyttja vår NPC här. Flytta över lite junk till honom. Ska läsa de där böckerna också. Allt kommer kring här. Bra. Och bättre. Var det två här? Hur var det? Jajamän. De tre borde jag kunna ta. Och sen så är det. Får jag flytta över dem igen. Det är lite bökigt att man får använda. Alltså stjäla ifrån sina NPC för att flytta inventory. Men de tar ju inte illa upp i alla fall. Så de inte gör. Det är ju klar fördel. Över med allting. Tack så mycket. Jättebra. Verkar inte finnas någonting utöver det här alls faktiskt. Jag hade för mig att det gjorde det, men jag kan ha fel. Nej, det ser tufft ut. Faktiskt. Så det är nog bara tillbaka till Shady Sands och förhoppningsvis få en belöning för det här slitet. Bra idé. Ladda om medan man har tillfälle till det. Så tillbaka. Och får vi den här lilla
översiktskartan över ett område där man snabbt kan välja vart man vill gå. Det här är Brahmin Pen Garden. Jag tror inte vi varit vid Brahmin Pen än. Vi kan gå dit för att se hur det ser ut där. Okej, okay, här var lite nytt. Oh, jag har varit här. Har varit här. Det är bara det att man kommer lite olika, eller? Ja, det återstår att kolla upp faktiskt. Men vi springer bort till Aradesh som är ledare för Shade Sands. Hej, Ove. I see a dog. Okej. Okay. Är det mycket hundar här? Hej, jag har en hund till. Hej på dig. Ah, things are much more settled now. Raslo has been working on a cure for the rad scorpion poison, and with that we should be able to fight what's left of them. Varsågod, det var så lite så. Certainly. What do you wish to know? Du, jag vet väl det mesta redan. Ah, things are much more settled now. Raslo has been working on a cure for the rad scorpion poison, and with that we should be able to fight what's left of them. Vet du vad? Du behöver inte bekymra dig, för jag har förstört det. You are truly a hero. Know that the people of Shady Sands are most grateful. Tack så mycket! Har du massa pengar? Kanske inte det. Några andra... Certainly. What do you wish to know? Vet du vad? Strunt i det. Vi lufsar bort till Raslo här borta, får vi se vad han har att säga. Om han har något att säga. Come back in the morning. Okej. No. Då tar vi upp vår Pip-Boy. Och vi vill... som ser här ser vi olika status. Vi kan titta i Shady Sands. Där har vi vår logg helt enkelt. Vilka quests vi har aktiva och vilka vi har gjort och så vidare. Find the Warship. Det är huvudsakliga questen för hela spelet. Det ska vi försöka lösa. Vi har lite automaps. Verkligen inte mycket att hurra för skulle jag säga. Arkiv. Ah, vi kan titta på den igen. Det vill vi inte. Och status. Men vi vill vila. Jag vill vila till morgonen. Och jag tror en extra timme faktiskt. Sådär. God morgon, god morgon, god morgon. Okej, jag har lite Red Scorpion Poison. Med det. Oh, ja visst. Varuprov. Okej. Vi har alltså tillverkat lite... En flaska med antidote här. Kan absolut komma väl till pass. Jag vet inte om inte jag ska gå upp och försöka trada med någon istället. De här Red Scorpion svansarna vi plockade med oss. För jag tror jag har... Jag har inga sådana kvar alls här. Tre taget tror jag vi kan plocka. Ja. Hej. Kan jag köra lite barter med dig? Åh, du har fem caps kvar, ja. Runt i det. Den konversationen hoppade jag över fullkomligt, kan jag meddela. Och... Okej, du hade sex caps. Undrar om det finns någon som har lite bättre ekonomi här. Det verkar dåligt med det. Kan jag barta med dig lite då? Jag vill köpslå lite med dig. Sjukkepsen hade ju inte heller någonting. Jag har redan pratat med de här. Redan sålt och köpt kraker från dem. Aradesh då?
tror jag kan repetera egentligen det här med Barter Rad Scorpions svansarna. Nej, det är värdelöst. Värdelöst, jag får ju ingenting ut av det här. Ja, hej då. Goodbye. Bye bye. Okej, kom ut här. In, kom ut här. Så, tack. Jag vill flytta över dem här igen. Jag behöver inte ha dem på mig. Oj, bam. Så vill det bara inte. Så är det igen. Bättre. Vet du vad? Ta tillbaka de här. Tack så mycket. Och nu ska jag göra en sak som jag inte gjort innan. Så jag så och så. Och så ska jag läsa. Jag lär mig massor mer utav Outdoorsman tror jag det är. 19 ser ni där. Vi klickar på den igen. Och jag lär mig lite till. 27! Gick fot uppåt. Så böcker är jättebra att hitta. Och läsa. Eller tidning eller vad det nu kan vara. En pelare. Okej. Ja. Vet ni vad? Jag tror faktiskt att jag behöver ge mig till Vault 15. Där finns det lite att göra. Och jag ska gå ut ur stan först. Upp hit. Och sen så ska jag plocka på mig mina vapen. Och göra mig redo. Så. Där ser vi, där har vi någonting nytt. Vad det nu kan vara. Det kan vara Junktown kanske. Och där har vi Vault 15. Så vi fortsätter att klicka här på Vault 15. Jag skulle kunna klicka där också. Men jag väljer Vault 15. Så ser jag att jag hamnar där. Okej. Finns inte mycket mer än ett... Jaha. Detta var då som fanns. This is an old shack. It is barely standing and seems to have been looted long ago. Small shack, okej. Behöver vi helt enkelt gå ner här. Och det här ser ju mystiskt likt ut visst annat ställe vi har varit på, eller hur? Med råttor. Men råttor är som sagt inte mycket till bekymmer. Oj, vad råttor det var. I detta läget. Så vi gör snabba affär med de här. Squeak! Ja. Okej då. Oj då, jösses. Bra skjutet där. Ibland envisas de med att träffa mig. Vilket är lite besvärligt. Jag borde kanske spela det här utan NPC. Vad vet jag. Kunde jag avsluta striden där? Okej. Förlåt mig, herr Råtta. Jag ska bara sticka dig i rumpan med en kniv. Nej, nej, nej. Det var inte meningen. Bry dig inte om mig. Jag bara står här med en kniv. Ah. Bra träff. Ah, nej. Den här gången. Den gubben gick inte. Åh, skjut inte mig. Och så tar vi den sista. Och där ja. Det här ser inte ut att ha gått riktigt lika bra på det här stället. Den där är trasig. Som bara den. Ah, sina. Oh. Här har vi mole rats. De är inte trevliga. Vi tar allt för att vi kan sälja det. Jag skulle jättegärna vilja att du som står där, eller som mole rat, flytt
luktar lite på dig. Hörru du, Nissehult, kom hit här du. Ja, vi behöver flytta. Just stay close vill jag gärna. Just nu i alla fall. Så att du hänger med mig här förhoppningsvis. Nej, du har hängt dig. You notice that there is a warlock around the east wall, just like in your own ward. Ja, jag vet. Men jag skjuter där får vi se. Det kunde jag inte göra med den. Jag skjuter en gång. Istället då. Kanske han kom hit. Ja, oh, det gick ju bara det. Jag kan inte... Jag kan... Turn kan jag välja att avsluta, men inte hela combat. Vad sägs om att träffa? Det gick ju bara det. Inte särskilt. Upp, kan jag försöka skjuta på dig nu medan du står där? Mycket bra. De här brukar vara snabba. Oh ja. Hej igen, vad gör du? Du sprang upp och sköt den. Ja, men det var ju faktiskt bra. Duktigt av dig. Okej. Nu är det bara små råttor kvar så att det här ska vi kunna klara med kniven. Och spara lite ammunition. Ammunition är alltså värd sin vikt i guld i det här spelet. Det är hur många gånger jag har spelat det här och sen har mitt uppe alltihopa åkt ut. För upp, nu har jag skjutit slut på min ammunition till det här vapnet. Det här jättebra vapnet som jag nu inte kan använda mer. Tragiskt men sant. Hoppla. En level igen. Vet ni vad, jag ska bara avsluta allt de här små rackarna här så ska vi levla igen. Och det här. Och sen så går vi upp här. Här har vi nästa. Råtta till rakning. Hade vi en där borta också här för mig. Oj. Var det inte så? Jo då. Där nere i hörnet av alla ställen är den. De är inte speciellt aggressiva, råttorna. Men det är lite XP i alla fall. Det är alltid något. Den här datorn verkar vara helt trasig, så den är nog inte mycket mer att göra åt. Men här inne har vi lite smått och gott. Jag tror vi har lite här. Oh ja. Medkit och stimpacks. Alltid bra att ha. Som sagt, jag tror det är allt som fanns här. Så att vi beger oss hit bort. Och... Jag behöver ett rep. Har vi ett rep, undrar ni? Ja, jag har för mig att vi har ett på Ian här. Ian, vad är du? Och du fastnar nu igen? Ja, naturligtvis. Så bara plocka av det repet. Sådär. Och så springer vi tillbaka. Då tar vi helt enkelt och... använder repet. Jag tror inte jag kan göra det. That does nothing, ja. Det gör vi så här. Vi växlar det. Och use on elevator shaft. Tada! Vi har nu ett rep neråt till nästa nivå. Men innan vi gör det så ska vi ta och levela upp lite. Och här får vi nu. Och här har vi då några awareness. Inte sådär full jättenyttig. Brukar nästan alla välja den för man ser bara lite information om vilka monster man. Quick pockets är jättebra. Det kostar inte lika mycket action. För helt plötsligt så står du där och så måste du leta reda på ammunition och så vidare. Smooth talker. Den är bra. Ökar min intelligence med 1. För endast för dialog. Swift learner. Och den här är bra som det står att faktiskt ta tidigt. För du får ytterligare 5 bonuspoäng. Procent. Eller procentenheter. Varje gång du får experience points.
Nej, ja, experience points. Du går upp i nivå mycket fortare och får mer experience points, men jag vet inte riktigt om den är sådär jättenyttig. Quick pockets gillar jag verkligen. Smooth talker till viss del, men jag kommer välja quick pockets den här gången. Eller swift learner. Val. Quick pockets. Så. Och 38 brott då har vi dödat. Och nu ska vi se till att fixa upp lite skills här. Varför inte ta lockpick? Speech tror jag inte jag har jättemycket nytta av riktigt än. Sådär. Färdigt. Och vi går ner. Nu kan vi klättra ner här. Vad har vi för något här? Vi har pigrats tror de heter. Inte så farliga men besvärliga. Vet ni vad? Nu är det dags att börja skjuta. Förhoppningsvis. Oj, du skjuter hej vilt här. Alla håller kanter. Bra. Mycket bra. Aj, Jesus, förlåt mig. Det var inte bra. Det är precis det där, han använde en steampack. Och jag trodde faktiskt att han vände sig om för att skjuta mig. Det gjorde han inte, vilken tur. Där var det fullt med råttor. Jag springer upp där istället. Ah, lysande. Igen, du får ta hand om dem där borta. Så tar jag hand om dem här. Nej, jag ska snåla. Jag ska springa upp och svinga med min kniv. Hjälp dem att bringa mig. Biter på mig. 2-1 hitpoints. De fortsätter att bita tills jag dör. Försvinn. Precis. Aha. Ah, miss. Och miss igen. Och en ynkla träff. Till inte till mycket nytta. Ja, men kommer vända sig om och försöka bita mig. Gjorde oss också. Aj. Och där har vi några återgår. Där är en pigrat och en åter till. Vi springer ner och tar dem först. Så är vi på det klara med det där. Hoppla. Och den sista pigrat som var här borta någonstans. För mig. Och en vanlig råtta med, tror jag. Nej, det var den! Bra! Så. Kan jag inte skjuta det? Det var tråkigt. Vi väntar en tur får vi se. Ah, den kom inte mot mig. Så jag skjuter. Bang! Och bang! Och det var inte mycket bättre det. Nu! Åh, där. Sådär, då är hela det här området klart. Då ska vi söka igenom det. Här finns det lite dock att söka igenom. Det finns med helt fel. För det finns lite skåp och grejer man kan plocka ur. Det var en toalett, inte till mycket nytta. Det här. Ja. Lite ammunition bara som ligger och skräpar sådär. Det tar vi gärna upp. Tackar så mycket. Här är ett skåp.
Och här finns det vår första riktiga armor. Ska vi ta på oss omedelbums. Det var inte så jag skulle göra. Jag skulle trycka där och plocka på vår läderjacka. Så nu ser vi ut som en kvinnlig version av Mad Max. Kolla vidare. Någonting spännande här borta? Nej. Och låt dem oss fortsätta. Nu funderar jag på faktiskt en sak. Och det är att det borde finnas ett rep till på den här nivån. Faktum är. Jag är lite orolig för att jag inte har sett något rep. Det betyder att jag måste gå tillbaka till Shady Sands. Och hämta rep. Det är inte alls kul, för jag var jättesäker på att det fanns rep i något utav rummen här. Men ack så fel jag hade. Okej. Jag vet. Kom igen. Är det inte så? Är det inte så att det finns ett rep någonstans? Nej, det gjorde det inte. Och jag har inga rep över. Jo, då har jag ju. Titta. Jösses. Jag hade fullkomligt missat det. Jag hade nog plockat upp ett rep någonstans. Så där. För det repet använder vi här om jag inte minns fel. Nej, inte det. Stupid. Not there. Där. Nästa hill. Hill. Hisschakt heter det. En liten spaning här kanske. Något fel. Och så går vi ner. Jag har inte kniven framme, men jag har skjutvapen i alla fall. Oj, oj, oj. Jag ser den där och den är inte trevlig. Jag vill locka hit den och skjuta den blixtsnabbt. Igen, vad gör du? Aj! Men vad gör du? Stopp, snälla, snälla. Du går inte att bli uppäten. Gå rakt på mig, naturligtvis. Killed. Aj, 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 aj. Ja, nu sparar vi inte på krutet. Nu ser vi till att bli av med de här kräken. Jag börjar steampack igen. Och en tuff dag igen. Ah, mycket bra, mycket bra. Excellente. Ja, det är bra. Oj, där kom två stycken. Det ska nog vara här. Ah. Var nästa. Aj, aj, aj. Unarmed. Vi klipper till den. Åh, en spark fick vi till. Jag har förlorat lite HP faktiskt. Det är lite oroväckande. Och vet du vad? Spring upp här nu. Ställa, gå inte iväg nu och försök att ha ihjäl något, utan kom här. Kom här igen. Nej, gå inte ner där. Jag vill upp. Tack. Striden slut och igenom med mig. Så jag tänkte faktiskt ta stoppa här. Hela upp och med andra ord, vila mig igenom det här helt enkelt. Och fortsätta mitt utforskande av World 15 nästa gång. Tills dess, ha det så bra, så syns vi igen.